den matchen vill vi kanske helst, vi går igenom vad vi gjorde fel och sen se nya tag mot Varberg på lördag. Det var väl ett litet bottennapp. Och sådana matcher har man ibland, så jag är inte orolig. Men det är bara glömma att gå vidare. Nej, men det, de är duktiga. De har väl inte förlorat än. De rider fortfarande på den vågen. Och deras nyckel är väl mycket kontringsspel, vad jag har sett i alla fall. Försöka förhindra det. Men sen samtidigt så under 90 minuter kan vad som helst hända, så jag är inte orolig. Vi kan absolut slå dem. Det är väl, ja, man tycker väl olika där, men jag skulle säga att det är skitsamma. Det är som sagt 90 minuter, man tar en match i taget och den matchen ger lika mycket poäng att vinna som en annan match. Så det är bara att fokusera på den matchen och köra liksom. Jag hoppas på lördag. Men så snart som möjligt. Jag har väl inte fått någon sådär riktigt jättevass målchans än, men det kommer förhoppningsvis.